Okej, okay, men Kalle Johansson, det, vad säger du? Jag menar, Kalle Johansson... Du ser det som en sändning, eller hur? Skenheligheterna gömmer sig bakom lagen. Hade du varit intresserad av att följa lagen så hade du vetat om det här. Men det är du inte. Du är intresserad av att samla in så mycket licensavgifter som möjligt, för det är det som är ditt jobb. Och det gör människor irriterade, aggressiva och upprörda. Och det har de all rätt att vara. Som jag försökte säga tidigare här, vi saknar inte de som har datorer och surfplattor. Det är inte de vi saknar.